Var ska du hamna sen då? Någonstans där jag kanske kan, jag vet inte, omförhandla frihandelsavtal och sånt där. Paragraf 6 i CETA. Alltså är du från Gotland? Nej, från Umeå. Jag känner en same! Nej, Eskimo. Nej, kommer inte ihåg nu. Vad säger du för något? Vilka är de som är täckta med sälskinn? En säl, tänker du? Nej, det var ingen säl. Nej. Välkomna hit. Ja, Jens, det har jag träffat tidigare via dina föräldrar. Just det, de hälsar så gott. Tack, du får hälsa tillbaka. Fanny, du har sökt diplomatprogrammet 5 gånger. Japp, jag körde upp 9 gånger. Har du körkort nu? Nix.